Ja, när Ebba Busch Thor valdes till ny partiledare för Kristdemokraterna i helgen så var det framförallt ett uttalande som liksom tog skruv och väckte debatt, och det handlade om aborter. Hon sa nämligen att barnmorskor som inte vill utföra aborter borde få lyssna till sitt samvete, följa det och slippa göra dem. Och då undrar jag, Sara Skyttedal, varför är detta en viktig fråga? Ja, för mig så är det på samma sätt som det är självklart att visa respekt mot den enskilda kvinnan som vill göra en abort. Självklart att visa respekt mot den läkare eller barnmorska som inte vill medverka till att utföra aborter eller att medverka i dödshjälp. Det är en mänsklig rättighet som vi inte lever upp till. Och det är inte någonting som står i konflikt med rätten till abort, utan man ska respektera de här besluten, och det ska ligga på individens nivå att fatta det här moraliska beslutet. Okej, det där med att det ska vara en mänsklig rättighet måste vi läsa på lite bättre. Jag har inte sett den i FN stadgar. Men Kristina Ljungros från RFSU, varför blir du så upprörd när du hör det här? Ja, för det första så ska man ju påpeka att det är ju inte så att man kräver att folk ska utföra aborter mot sin vilja, utan det här ingår i två yrkeskategorier, hos barnmorskor och hos gynekologer. Och det vet man när man väljer att läsa till det. Det ingår inte i den grundläggande läkarutbildningen till exempel. Så det är ju ett aktivt val att bli barnmorska och läkare och gynekolog idag. Och då ingår abortvård. Och låt oss benämna det här vid dess rätta ord. Det här är ju vårdvägran. Man tycker att personal ska få rätt att vägra att utföra vissa arbetsuppgifter, och därmed så ska man sätta patienten i andra hand. Ska jag som inom sjukvården till exempel få rätt att neka till att behandla HBT-personer eller personer som jag tycker har dragit sig en infektion av egen anledning till exempel? Eller ska jag som lärare få säga att nej, vissa religioner, det vill inte jag undervisa om fast jag är religionslärare? Alltså det här öppnar ju upp för en godtycklighet som sätter patienten i andra hand. Vi har en lagstiftning som säger att kvinnor har rätt att avbryta en oönskad graviditet när de vill, upp till vecka 18. Och den ska vara intakt. Det är ingen som ifrågasätter det och rätten till abort. Utan det här, det handlar ju om att exempelvis så är ju faktiskt Barnmorskeförbundets slogan i liv livets tjänst sedan 1886. Man vill kanske arbeta med förlossningsvård, man vill arbeta med graviditeter och kanske inte främst med att avbryta dem. Och det här är någonting som ligger fullt i linje med att kunna bibehålla den svenska aborträtten. Och jag tror att även RFSU är medvetna om att det inte finns någon konflikt här emellan. Det handlar snarare om en intolerans i toleransens namn. Absolut. För det första så ingår ju hela den reproduktiva hälsan i barnmorskans yrke. Alltså allt ifrån preventivmedelsrådgivning till förlossningar till aborter till exempel. Och här finns det ju absolut en konflikt. Säg att en ung person kommer till en ungdomsmottagning, vill få hjälp med preventivmedel till exempel. Men det här är ju barockt. Sara, låt mig ta det. Nej, men så här. Jag måste ta det till punkt. I Europarådets resolution 1765 som handlar om samvetsfrihet, då definierar man ju att det handlar just om bara aborter och eutanasi. Det är de här åtgärderna, dödshjälp, som har att göra med att ta liv. Och det har man en rätt att utan att bli diskriminerad få slippa bli tvingad att utföra det här. Och det gäller även arbetsmarknaden. Och det är fullt rimligt att hitta, som vi säger, men som barnmorska så har man. Jag vill att Kristina klargör varför du tycker att det hotar aborträtten. Säg att en ung person kommer till en ungdomsmottagning för att testa sig för en STI, för en könssjukdom, upptäcker att den är oönskat gravid och möter en personal som säger, ja men vänta, då ska du få tala med min kollega. Vilken typ av bemötande är det? Man ska inte som patient riskera att få den andra personalens privata betänkligheter kring det här kastade på sig. Man ska få ett icke-dömande bemötande i vården. Och man får dessutom göra undantag för den så kallade, som ni då kallar för samvetsfriheten, för till exempel rätten till hälsa. Rätten till samvetsfrihet är inte universell, och det står också i Europakonventionen. Rätten till vård står ju som sagt högst, och det är ingen här som säger att vi ska avskaffa aborträtten i Sverige. Det här är en intolerans mot andra religiösa övertygelser och andra etiska uppfattningar som strider mot den rådande normen. Och vi måste ha utrymme för att respektera individer som inte vill medverka till att utföra aborter. Och det finns så många arbetsuppgifter som ingår in en barnmorskartjänst och många kliniker som inte har det här och som man kan söka sig till redan idag. Och det handlar om en handfull människor som har en åsikt som avviker från RFSUs, och de ska vi ha plats för inom vården i Men Sverige. Varför är de för det första är det ju inget av fackförbunden som heller driver den här frågan, så det här är inte bara RFSUs åsikt, utan det här står även Barnmorskeförbundet, för Läkarförbundet, Vårdförbundet. Ja, jag tycker det är fel att de har ställt sig mot arbetstagarnas sida. Och det här är också något som går hand i hand med fri abort. Men vänta lite, Sara, varför är det...
Ja, vi kan ju titta på länder som har det här. När Sverige införde sin abortlag för 40 år sedan, då valde man aktivt att göra på det här sättet. Det är ingen slump att vi har det så här i Sverige. Vi har en rättighetsbaserad lagstiftning där det är kvinnan själv som fattar beslut om att avsluta en oönskad graviditet. Vi kan titta på andra länder som har det på det här sättet. I Italien så är det 90% av läkarna som vägrar att utföra aborter. Det vill säga att det blir svårt att få göra en abort i vissa delar av Italien. I Spanien har vi apotekspersonal i vissa regioner som vägrar att sälja preventivmedel. Unga får inte tillgång. Men du tror det på fullaste allvar att vi i Sverige, världens mest sekulära land, kommer få samma effekter som djupt katolska Italien? Alltså det är fullkomligt barockt. I liberala abortlagstiftningsländer som Tyskland, Nederländerna, Belgien, Storbritannien, Frankrike har man det här. Och det är en del av den liberala abortpolitiken, att visa respekt för individen. I Norge finns det ju både också. För den men vad är det som gör att det funkar i Norge då? Men, eller vilka problem har man? Nej, men i Norge är det ett problem på vissa delar av sjukhuset. Man kan inte hitta personal till vissa tjänster. Menar du att det är kvinnor som inte får utföra aborter i Norge för att samvetsfriheten inte finns? Inte så snabbt som de borde inte ha fått. Plus att man riskerar... Aborträtten är inte hotad av samvetsfriheten. Sara, får jag förklara hur situationen är i Norge? Jag har undersökt det här tillsammans med mina norska kollegor. Det är ett problem i vissa delar av Norge, i mindre tättbefolkade områden till exempel. Norge var också på väg att gå ett steg längre här för ett år sedan. Man ville nämligen att personal skulle få neka till att ge preventivmedelsrådgivning och till att medverka till assisterad befruktning. Det här fick regeringen dra tillbaka. Det finns inte med i den här deklarationen som jag förespråkar att vi ska implementera. Det här är ingenting annat än ett nytt strategiskt abortmotstånd. Nej, det där är smutskastning. Du vet att det inte är någon som förespråkar en förändring av svensk abortpolitik. Det här är ett problem i andra länder. Det är det de facto. Och ingen person låt oss som hålla oss till den svenska kontexten och inte påstå att vi ska införa något. Men är det ingen som förespråkar, Sara? Vill du inte förändra den fria aborten så som nej, det ser ut idag? Nej, det är klart jag inte vill det. Det finns ingen kristdemokrat. Även om man räddar fler för tidigt födda barn till exempel i tidigare veckor. Eller jag så. Tycker att det vore jättebra om vi kunde minska antalet aborter i Sverige. Genom att minska andelen ofrivilliga graviditeter, det tror jag många vill. Det finns ju inget självändamål att det ska ske så många aborter som möjligt. Nej, precis. Men där vill inte jag göra det genom lagstiftning, utan där handlar ju inte men om den här lagen aborträtt. Vill du ha en ja, och men exakt. Du tycker att den lagen i sig är början på ett slutande plan då som hotar den fria aborten. Ja, dels det och sen också när du tidigare pratade om att man ska få jobba med de uppgifter man vill. Det finns mycket annat inom vården man kan jobba med. Det här är specifikt gynekologer och barnmorskor och de vill inte heller ha det här. Så De har väldigt många uppgifter som inte handlar om abort. Det går att lösa med pragmatisk inställning idag genom ömsesidig respekt. Det tror jag är vägen framåt här. Kristina? Ja, jag vill också minska de oönskade graviditeterna. Därför hade jag jättegärna velat säga att Ebbas första uttalande var att införa gratis preventivmedel som man har gjort i Norrbotten och därmed halverat antalet aborter på 3 år. Det skulle vara nära. Okej. Ja, där fick du den applåden och vi tackar för det här programmet. Vi ses, hoppas på våren och ses om en vecka. Hej!